Välkommen ska du vara. Idag ska vi titta närmare på utdrag ur en diktsamling av Idris Daweh. Den heter Qasaid fi Haqibatil Ghaib. Det blir ungefär dikter i en frånvarandes väska. Vi har alltså ett pdf-dokument med delar ur boken. Dikterna är skrivna mellan 2005 och 2025. Vissa i Qamishli i Syrien, andra under hans exil, som ju fört honom hit till Sverige. Han säger själv att ordet, det var det enda han kunde hålla i när platserna liksom svek. Precis, och tanken är väl att vi tillsammans med dig som lyssnar ska försöka packa upp den här väskan lite försiktigt. Utforska de här centrala teman som dyker upp. Det handlar ju mycket om exil, identitet, kärlek såklart och förlust. Men också en ganska stark kritik mot moderniteten och en stark känsla av motstånd och hembygd. Okej, då kör vi igång och packar upp. Det första man slås av är ju hur Daweh ser på poesin. Inte som någon lyxvara direkt, utan som, och jag citerar, en existenshandling, ett rop på räddning. Det sätter ju tonen. Ja, verkligen. Det är liksom på allvar. Och ett av de första stora temana är just exilen. Men det som är fascinerande, tycker jag, är hur han beskriver den. Det är inte bara det här med att förlora hemlandet, al-Watan som det heter på arabiska, utan kanske främst en alienation från självet, adath. Språket blir till koder, säger han. Kärleken blir någon flyktig fras på en skärm. Just det, alienation från självet, det är ju något djupare, liksom än att bara förlora en plats. Och han menar att dikterna han skrev i Qamishli, i mörkret där, de påminner honom om en inre eld. Medan de han skrivit i exil, de är inte till för att sörja det gamla landet, utan mer för att återskapa det med ord. Exakt. Återskapa det med ord. Och som en motvikt i den här alienationen, eller kanske en tillflykt, så är kärleken väldigt närvarande i många dikter. Och då menar jag inte vilken kärlek som helst, utan en som verkligen bottnar i djup samhörighet, trygghet, äkthet. Kärleken som en famn där man kan ordna sin svaghet, som han skriver. Den äktheten. Den står ju verkligen i kontrast mot det han också beskriver. Den här ytliga jakten på kärlek. Den som sker genom likes och tweets och som man säger löses upp som skum. Och då får ju den där raden "Jag älskar dig för att du är verklig" en otrolig tyngd. Ja, precis. Det blir nästan som en motståndshandling i sig, den äkta kärleken. Men den här närheten, den gör ju också att smärtan i förlusten, i frånvaron, blir så påtaglig. Tomheten efter någon. Minnen som liksom hänger kvar i de mest vardagliga sakerna. En stol, en kopp, ljudet av regn. Dikterna utforskar ju hur den som är frånvarande ändå fortsätter att finnas där inne igen. Allt omkring mig liknar dig. Frånvaron som närvaro. Ja. Och den där längtan efter det äkta som vi ser i kärleken och förlusten, den krockar ju lite med hur han verkar se på samtiden i övrigt. Kritiken mot moderniteten är verkligen vass. Han har bilder som smarta hem som inte vet hur man omfamlar. Han ser ett slags moraliskt och faktiskt ekologiskt förfall som man kopplar till en digital likgiltighet. Där varje etiskt sammanbrott börjar med ett knapptryck. Det är en sorg över att mänsklig värme har gått förlorad. Där även ången arkiveras och glöms. Och samtidigt som man rör sig i det här personliga och samtida så finns det ju också en väldigt stark politisk dimension och historisk. Den är djupt rotad i hans erfarenheter. Verkligen. Dikterna andas ju kamp och identitet. Han nämner kurdisk identitet och yazidiernas epos och specifika platser som Afrin och Rojava, alltså områden i norra Syrien. De skildras med smärta, absolut, men också med en slags okulig stolthet. Ilskan mot förtryckare är påtaglig. Rader som förbannelse över er, taban lakum på arabiska. Rojava beskrivs som en plats för motstånd, martyrskap, där kvinnliga kämpare, kadishat, blir till legender. Och det finns en dikt där han beskriver Syrien, Sham, som en sårad ros, där olika folkgrupper lider tillsammans under mörkret. Druser, alaviter, kristna, yazidier, kurder, araber. Alla nämns. Och dikten slutar i en vädjan om enhet. Och det är viktigt att säga här, vi återger ju poetens skildringar. Vi tar inte ställning i de här komplexa frågorna. Nej, precis. Det är inte hans ord, hans upplevelser vi förmedlar. Så poesin blir verkligen
en livslina på så många plan. Att skriva är att överleva, säger han. Men också att minnas, att försöka hitta sig själv. Han formulerar det så här: skrivandet räddar inte världen, det räddar dig själv. Och minnet, inte något passivt, något som bara finns där, utan det är något som återskapas aktivt när fingrarna griper en meningstråd, som han skriver, vilket leder fram till den där starka insikten: hemlandet man trodde fanns utanför en visade sig vara du, kanske en inre plats, ett inre hemland. Ja, det låter så. En inre resa, lika mycket som en yttre. Så om vi ska försöka summera lite, vad är det vi packat upp ur den här väskan då? Ja, sammanfattningsvis så ger ju Darje oss en väldigt mångfacetterad bild av exilens dubbla natur. Både förlusten av platsen och alienationen från jaget. Vi ser kärlekens potential som en slags motkraft mot ytligheten. Förlustens ständiga, smärtsamma närvaro. En skarp blick på modernitetens baksidor. Och sen den här okuliga rösten för identitet och värdighet trots förtryck. Det är en väv av personlig och kollektiv smärta, men också motståndskraft. Och frågan är ju, varför ska du som lyssnar bry dig om just det här? Ja, kanske för att de här stora temana, sökandet efter mening, känslan av förlust, kampen för att vara sann mot sig själv, de ekar ju i oss alla, tror jag. På olika sätt, oavsett varifrån vi kommer eller vad vi har med oss. Mm. Och en sista tanke kanske att ta med sig och fundera lite vidare på. Den bygger ju på materialet men nämns inte rakt ut. Vilken roll spelar egentligen konsten, som den här typen av poesi, för vår förmåga att navigera i landskap som präglas av exil och förlust, oavsett om den exilen är geografisk, social eller kanske till och med inre? Vad betyder det rent konkret att bära sitt hemland inom sig när det yttre är förlorat eller helt förändrat? Däremellan. Den är skriven på både svenska och arabiska, vilket är intressant i sig. Och den ger en väldigt stark bild av hur det kan kännas att leva mellan två världar. Att liksom inte riktigt höra hemma någonstans. Just det, känslan av att stå mitt emellan. Precis. Källan utdrag ur ett verk som beskriver en sån här personlig resa med dubbla identiteter. Känslan av att ha en stad på ryggen och en annan under fötterna. Så tänker ni att vi och du som lyssnar ska försöka fatta den här upplevelsen av splittring, vad språket betyder i allt det här och sökandet efter tillhörighet. Låter bra. För texten den sätter ju tonen, direkt. Jag är inte härifrån och inte helt därifrån heller. Det är starkt formulerat. Ja, verkligen. Den pratar om att ha två dialekter, två kartor i hjärtat och ögon som är, citat, oense om riktningen till längtan. Och så den där klassiska flygplatsscenen nästan. Frågan, varifrån kommer du? Alltid den frågan. Ja, och svaret är lika svävande. Från en fråga utan svar, från ett hem byggt av berättelser. Det där fångar ju verkligen, vad ska man säga, en central del av diaspora-identiteten. Alltså den upplevelsen som många har som lever utanför sitt ursprungsland. Den ständiga förhandlingen. Precis, den där ständiga förhandlingen om vad man hör hemma. Och känslan av att alltid bli betraktad utifrån. Liksom, att man kanske måste förklara sig. Just det, förklara sig. Och den här känslan av att vara mellan, den går djupare än bara plats. Texten tar upp språk och tro också. Personen funderar om Gud kan förstå mammans böner på ett språk som liksom bryter mot grammatiken. Eller tårar på kurdiska. Och om paradiset talar arabiska, vad händer då med andra språk? Med de som talar dem? Väldigt starka frågor. Ja, och den här. Kan man dömas för sina bokstäver om de formats långt från hans språk? Det visar ju så tydligt hur språket är. Alltså så mycket mer än bara kommunikation. Verkligen. Det är kopplat till arv, till identitet, till självkänsla och här till och med till någon slags upplevd rättvisa. Tillgången till det heliga. Och den där frågan, hur kan jag lita på en rättvisa som börjar med ett uttalsprov, den är ju otroligt drabbande. Ja, den fastnar. Den pekar ju på hur språkliga normer kan funka exkluderande. Till och med i det mest privata, som ens tro. Den där frågan om uttalsprov, den stannar verkligen kvar. Och känslan av utanförskap, den målas upp så tydligt. Både i hemlandet, jag var en främling i mitt land.
Och i det nya landet, där beskrivs främlingskapet som mer organiserat och mycket kallare. Kallare. Ja. Namnet uttalas fel. Det egna språket blir något man viskar, som ett sår. I skolan lär man sig på ett främmande språk, medan det egna, som det står, piskades i hemmets tystnad. Hemsk bild. Verkligen. Personen får frågor: varför talar du långsamt? Förstår du inte skämt? Och ler som för att be om ursäkt för att man finns. Usch, ja. På rasten leker den andra barnen med sitt språk medan personen får leka med sin tystnad. Det är ju en så stark bild av paradoxen. Att man söker en tillflykt men hittar en annan sorts alienation. Kanske mer strukturerad men känslomässigt kallare. Precis, kallare. Och texten ger ju också nya definitioner, eller hur? Hemlande är inte nödvändigtvis där du föddes, Nej, precis. utan en plats där du känner att du är människa. Ja. Och främlingskap, det är inte bara att vara i ett nytt land. Man kan känna sig främmande i sitt eget land, sitt eget språk. Som texten säger, till och med i sin mors ögon. Wow. Det handlar mer om en emotionell, existentiell hemvist. Inte bara geografi. Okej, så den där känslan av främlingskap, både hemma och här, hur menar texten då att man ska hantera det? När man möter krav på anpassning eller integration? Ja, det är en central punkt. Texten ifrågasätter ju starkt idén om integration som någon slags upplösning. Att bli en sockerbit i ett te som inte liknar mig. Att glömskan skulle vara räddningen. Det är en stark metafor, sockerbiten. Verkligen. Men istället för det så väljer personen i texten att behålla båda språken. Okej. Och till och med att uppfinna ett tredje språk för att kunna förstå sig själv. Ett tredje språk, intressant. Så inte att sudda ut utan att lägga till liksom. Exakt. Att omfamna komplexiteten. Vägra välja sida eller radera delar av sig själv. Personen är inte mindre, utan mer. Mer än en riktning, en berättelse, en flagga. Mer, inte mindre. Precis. Och det leder fram till en viktig insikt, tycker jag. Att bygga tillit till platser och människor som faktiskt ser människan. Som texten säger, såg mig som människa. Och att känna misstro mot system som dömer efter namn eller tro. Misstänker min bön. Just det. Tron, menar texten, finns inte i slagord, utan i handling. I dörrar som öppnas och händer som inte stöter bort dig. Det är väldigt, jordnära, mänskligt. Ja, verkligen. Så kärnan i det texten vill förmedla till dig som lyssnar är kanske detta. Att detta mellanrum, den här positionen, mellanvärldar, det behöver inte ses som en brist eller ett tomrum. Nej, det kan vara en unik position. En egen sorts helhet skapad just ur erfarenheten av splittring. Och förmågan att stå emot. En styrka, på sätt och vis. Ja, precis. Det handlar inte om att vara vilsen, utan om att hitta och gå en annan väg. Som varje gång leder till mig själv. En väg som kanske inte finns på vanliga kartor, men som är djupt personlig. En annan väg, som leder till sig själv. Det är fint, och texten lämnar oss med en ganska utmanande tanke. En alternativ fråga. Istället för det där vanliga, varifrån är du? Så föreslår den frågan, vad i dig överlevde allt detta? Oj. Ja. Det flyttar i fokus helt. Från ursprungsetiketter till den inre styrkan. Motståndskraften. Det som faktiskt har formats av resan. Verkligen en tankeställare. Ja, en fråga att kanske ställa sig själv också. Var i dig har överlevt och format den du är idag?